Ja, idag är det höstmarknad i Borås. Härligt väder och de fina höstkläderna har kommit på, såg jag när jag gick genom stan här idag. Höstmodet är bara spirar nere på gågatan i Borås. Kläder, skor pratar man om på hösten, men hur pratar man om frisyrer? Finns det några modefrisyrer? Vi ska prata med Anders Molin, frisör här inne på Kalufsen nu, som är i tillfälliga lokaler. Därför att den gamla byggnaden som stod borta på Lilla Brogatan, det är bara ett hål där nu och det ska växa fram ett nytt hus som Kalufsen ska flytta in i så småningom. Vi går in och ser vad Anders hittar på här inne. Ja, vi gick igenom stan idag, Anders, och då tittade jag ganska mycket på höstmodet då, som naturligtvis alla ska ha på sig nu med höstkläder, höstskor och allting. Men så tänkte jag på så här, det här med mode i frisyr, det vill inte du prata om, eller? Prata, det är ju väldigt individuellt idag med modet. Alla har ju sin egen stil lite grann. Det som är mode idag, det är ju de yngre grabbarna lite grann. Ja. Som sätter ribban lite grann. Mycket fotbollsspelare, både lokalt här i Borås, ja, och även i utomlands då. Är det de som sätter trenderna på hårmodet så att säga? Ja, för yngre grabbar framförallt, för de är ju väldigt på. Ja. Sen tjejer och kvinnor, de kör ju sin egen stil lite grann och mycket färg. Ja, men då måste ju du hänga med ganska bra i den här. För när jag var liten och jag skulle gå och klippa mig så ville min mamma att jag skulle se ut som John Kennedy. Okej, det är några år sedan kan man ju säga. Idag finns väl det då, just som jag sa, de här fotbollskillarna som styr just när det gäller killar och killmoder då. Men för kvinnor är det inte riktigt så idag. Nej. Det finns väl alltid lite filmstjärnor som är populära. Allt från Angelina Jolie till Sarah Jessica Parker och allt vad de heter för något, va? Men det kanske är så att de till och med är lite, har egna fantasier när det gäller frisyr. Det är klart de har. De är väldigt duktiga då, det här med internet. Och, så det finns ett stort utbud att hämta. Många kommer med internetbilder som har skrivit ut och sådär. Så tar man lite kanske en nacke från en tjej och så en sida från någon annan. Och ja, bygger en egen frisyr egentligen idag. Kalufsen då, hur länge har det funnits? Ja, Kent som jobbar här, han klev in här 1967. Dagen efter vänster-högertrafik, eller om det var tvärtom, jag har inte riktigt koll på det. För jag var inte så gammal då, jag var bara ett år nämligen. Så jag har inget minne av detta. Men Kalufsen har funnits länge, ja. Nu är ni i tillfälliga lokaler då. Och ska tillbaka till den nya sen då. Är det viktigt att vara på samma ställe? Vi tycker det. Vi har funnits där sedan 67 som sagt. Så det blir ju som en institution nästan. Om man frågar massa boråsare var Kalufsen ligger, så tror jag att en 80-90% har koll på var vi ligger någonstans. Mm. Som är rätt ålder då. Kanske inte de är allra yngsta, men ja, så är det. Du är före detta fotbollsspelare i Älvsborg. Nu blir det ju ingenting med det, har du sagt till mig själv. Varför blev det frisör? Mycket bra fråga. Det var väl, fick någon vild idé när man var 15-16 att var det jobbade mest tjejer. Nej, så illa var det kanske inte, men det var väl att jag vill ha ett yrke som var med händer och lite praktiskt att göra. Ja. Ligger det i släkten? Det tror jag inte. Nej. Man har fått kämpa och fått lära mig. Ja. Men det går ganska bra. Hållit på några år nu. Ja. 27 närmare bestämt. Varav 3 år som lärling. Hur håller man sig ajour? Du måste ju uppdateras hela tiden med frisyr och tekniker, eller inte så? Jo, absolut. Vi går ju på kurser ett par gånger på våren, ett par gånger på hösten. Åker på seminarium, träffar andra frisörer. Tar även hit instruktörer, framförallt när det gäller färg idag. Ja. För det är lite mer djupgående och man får... Sitter man på en stor visning på 400-500 personer så tycker man det är lite pinsamt att fråga när man inte förstår. Ja. Däremot om vi tar hit en instruktör så är det bara våran salong här med lite utvalda modeller. Och då kan man med och fråga lite mer om hur blandar du den färgen eller hur sätter du på det här. Olika påsättningstekniker och allt möjligt sånt där. Ja. Det är lättare att fråga när det är mindre. Och så bara vi då, lilla Kalufsen-familjen. Ja. Men hur är det med klippteknik och sånt där? Utvecklas, hur går det till? Ja, det utvecklas ju hela tiden det också. Fast det går ju tillbaka ibland. Ja. Jag tog mina gesällbrev för hur många år sedan som helst. Så fick man använda mycket kniv. Det heter ju fileringskniv. Det ser ju lite annorlunda ut idag mot vad man gjorde då. Ja. Då fick man göra gesällprovet med fileringskniv. Sen försvann ju det, var borta i 15 år. Men nu använder vi jättemycket kniv igen. Så det kommer ju tillbaka. Ja. Så då är man ju glad att man har fått lära sig en gång i tiden. Så man ska ju aldrig förkasta någon teknik. För det kan ju alltid komma tillbaka. Ja. Du, när jag var ung.
så hade jag och min bror hårfett. Och jag tror de flesta kommer ihåg, det heter ju brylkräm. Det fanns ju inte så mycket mer då. Men idag finns det ju en uppsjö. Hur funkar det? Hur funkar det? Det är ju alltså, som du säger, det finns en uppsjö. Man får hitta någonting som passar en själv då. Så ska man lyssna på frisören. Så man har olika hårtyper. Från tunt till tjockt, lockigt, rakt. Så det finns en hel uppsjö idag av olika material. Allt från gelé, spray, skum. Och så de här pomaderna och vax då, som är ganska likt erat bryllkräm, om man säger så då. Fast det finns ju en annan form. Så luktar det mycket godare då, kan jag tänka mig. Ja. Det var... Och för lätt att skölja ur det. Ja, det luktar, eller det smakar ungefär som tandkräm. För jag tog det som tandkräm en gång också. Men det gick bra det också. Det gick bra det med, ja. Det var nästan som man hade på arméns hudsalva. Jag använde till allting. Allting, universal. Okej. Nu står du här, Anders, och försöker att göra mig vacker här. Och jag frågade så här, kan du göra någonting åt det här? Då kan jag väl säga så här att håret kommer bli fantastiskt fint, va? Sen är det ju, man är ju inte riktigt kirurg alla gånger, va? Så man, jag ska göra det bästa jag kan. Håret kommer bli fantastiskt bra, det kan jag lova dig. Ja. Men, ser du nu vad jag skulle kunna passa i? Eller vad, jag menar, här är ju bara striplers kallar jag det här. Det finns ju inte mycket att göra på detta. Ja, det är väl lite grann så. Det blir till att hålla efter lite grann så det blir lite snyggt och rent. Och på killar är det ju viktigt att man håller bort det mycket från öron och nacken kanske, så att det inte står ut för mycket. Om inte man kör en sån här traditionell dansbandsfrisyr som jag har. Ja. Som har funkat sedan 80-talet tycker jag ju då. Fast man har fått utstå mycket kritik inom åren. Men jag blir ju modern snart igen, hoppas jag. Ja. Är det så att hårmodet det kommer igen? Ja, det gör det. Nu på killa till exempel kan vi prata lite grann då att det här med den populäraste frisyren just nu är ju då något som kallas för rockabilly. Och det är ju att det är väldigt, väldigt rakat på sidorna och i nacken. Okay. Har ganska långa längder kvar uppe. Men det är alltså rakat med lite kant nästan som... Ja, man får alltid säga att det är en liten nazistklippning i dagens Sverige med Sverigedemokraternas framfart här i valet då. Men det är lite det stuket, väldigt rakat med en snabb övergång. Alltså det innebär att det blir nästan lite kant runt här. Ja. Så de formar dem med sina olika vaxer och sånt där. Men du är ju tillbaka på 50-talet. Ja, det tycker jag. Just när det gäller killar mellan 15 och 25 får man nästan uttrycka sig. Men vi pratar just killmode då. Men får ni inte konkurrens nu när killarna köper såna här rakapparater och trimmers, vad det är allting? Jo, absolut får vi det, men när de rakar sig själva så blir de bara runda. Vi försöker alltid kolla på lite huvudform. Aha. Så det blir lite snyggt. Vi väljer kanske att köra lite kortare på sidorna. Ja. Med lite mjuk övergång så blir längre och längre och längre. Så det känns lite mer som inte någon straffång från ryska 60-talet. Okej. Finns de som är ännu mindre hår än jag har? De har så att säga flint eller måne. Har du något snyggt vax till dem? Så att... Nej, man behöver inte använda något speciellt. Så det blir ju så pass kort oftast. Va? Så det finns ju en del som vill trycka till det lite grann. Och sen när man är gråhårig och vill se lite mörkare ut, då kan man använda lite vanlig frisyrgelé och trycka till på sidan. För då dampar man den gråa effekten lite grann. Ja. För den är ju, det blir ju snyggare om man får i lite gelé, så blir det lite mörkare. Det är så när man är blöt i håret, då får man mörkare hår. Är det många äldre som skäms av att bli lite gråhåriga? Inte gråhåriga. Det är nästan bara snyggt på oss killar. Tycker vi som blivit lite gråhåriga i alla fall. Ja. Men det finns ju lite exempel på de här George Clooney och, som är lite populära. De är gråhåriga, va? Och snygga. Ja. Kvinnor skäms ju däremot mer för sina gråa hår. Det gör de? Ja, de känner sig gamla. Ja. Och då kommer de där konstiga färgerna fram då, eller? Nej, inga konstiga färger. Det är snygga färger. Det är lätt att fixa själv och komma till salongen och göra en färgning. Och så kan man köpa med sig någon toning och göra någon gång själv hemma också ibland. Ja. Så behöver inte alltid springa var tredje, fjärde vecka och göra den här riktiga färgen som vi gör här. Utan det finns ett substitut att köpa med sig hem så man kan slänga i lite färg själv. För att hålla ner kostnaderna lite grann. Ja, okej. Nu har du, pratade du om att du skulle på mässor och sånt där. Vad händer härnäst nu då? Härnäst är det visning i Göteborg på Trädgården. Det är den 11 oktober tror jag det var, 10-11. Det är bara en ren visning. Då visar de nya frisyrer, nya färger och lite olika klipptekniker då. Då sitter vi där kanske 300 personer och så pratar de om mikrofon och så är det storbildsskärm så man ser alla detaljer väldigt bra. På Trädgården i Göteborg brukar vara en 3 timmar kanske, mellan 7:30 och 9:30. Tar du dit hela personalen då? Då åker hela personalen, alla som kan. Ja. Det är viktigt. Sen är det de som inte hänger med. De får ju en uppdatering, en blir ajour när de kommer på dagen efter. Då berättar vi vad som har hänt. Man får oftast med sig lite böcker för att se de senaste frisyrerna. Kan du ta den senaste frisyren här nu på mig då, när det gäller rak linje?
Vad tänkte du på nu? Hängde jag inte med senast. Du fattas ju lite hår här uppe för att få den här grabbfrisyren, eller vad tänkte du på? Ja, nej, vi slutar där. Tack ska du ha.